När man funderar på att skaffa säkerhetsdörr kanske man främst tänker på att skydda sig mot inbrott. Men det finns också andra fördelar. De tekniska aspekterna är ju säkerhetsklassen, alltså inbrottsskyddet, brandskyddet och ljudreduktionen. Man får oftast ett tystare lägenhet när man byter till säkerhetsdörr. Det är främst den som bor i lägenhet som har mest fördelar av att ha säkerhetsdörr. Eftersom att en villa ofta har fönster och altandörrar som både tjuvar och oljud kan ta sig igenom. Brandskyddet uteblir givetvis också i en villa. Det är ju dörrarna de flesta inbrotten sker via, så att säga. Sen så är det inte speciellt praktiskt för en tjuva på sig. Jag vet inte, det spelar ingen roll vilken våning egentligen, men jag knackar ut och kliver ut genom fönstret igen. Va? Det är definitivt mycket mer riskabelt än att stå och göra ett snabbt inbrott i en dörr, ta de sakerna man ska ha och ut igen. Innan du skaffar en säkerhetsdörr finns det några saker som är bra att tänka på. Det ska du fråga din eventuella bostadsrättsförening om lov. Men du kan också undersöka om intresset finns för att alla byter till säkerhetsdörr samtidigt. På så sätt kan du få ett enhetligt trapphus och ett lägre pris. Se också till att dörren har de säkerhetsklassificeringar som de ska ha. Man ska tänka på framför allt, det är ju att det ska vara långsiktig investering. Vår vision är att man byter dörr och den dörren ska hålla så att säga, i 50-100 år. Och då är det viktigt med kvalitet i detaljerna och framförallt att det blir en dörr för framtiden så att säga. Den ska klara framtidens krav helt enkelt. En säkerhetsdörr kostar 15-25 000 kronor och då ingår nästan alltid installation. Men glöm inte att kontakta ditt försäkringsbolag när du installerat din dörr. För flera av bolagen ger nämligen rabatt på hemförsäkringen.